Hallå, välkomna. Nu kör vi. Visst var det nice att Ali vann och jag vann också typ i ballongblåsar tävling. Tjena. Ja. Oh, oh, min tur. Håll i den här. Den där eller? Såg du den? Var den bra? Ja, Pontus ska inte köra kork idag! Kör Pontus! Ja, helt okej! Nice! Det var ju bra! Såg du Wilmer? Själv i hallen och jag tänkte testa den här snea cast som jag gjorde från den där sist och klarade av det typ efter 100 försök. Så tänkte jag testa på den här, tror ni att det går? Kanske går. Varför jag tar på tröjan tillbaks, det är för att det där barren drar i mina hårstrå här. Jag skiter ont. Vad gör jag för något för fel? Jag kollade på dem nyss och det ser ut som att, eller jag kollar bara på en av dem. Det ser ut som att jag behöver dra in mina fötter mera snabbare, eller mina knä mot min bröstkorg snabbare. Jag ska testa det. Ibland, när det är för mjukt, då vill man inte landa ordentligt för att man är så van vid att landa liksom på konstiga sätt på mjuka ställen. Jag ska testa på den här. Det är lite smalare, men typ lika bra, eller ännu bättre egentligen. Jag fattar det här trycket typ snart. Jag ska bara låta det här trycket vila lite grann. Sen ta upp det igen i nästa video, nästa vlogg. Jag är på gymmet och nu kör vi hela veckan. Boom, boom, boom. We'll be right back.
Ja, ni kanske undrar vad den här invandrarfamiljen håller på med. Det är så att en gång i veckan så brukar min familj åka slash gå ut till de här ankarna och ge dem lite bröd. För vi brukar alltid ha bröd över. Och det är så synd att bara kasta det någonstans. Ha, den där fångaren är skitsnyggt. Men i alla fall, det är så synd att kasta det någonstans så... ja, så brukar vi bara ge det till naturen helt enkelt. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba till min kanal om ni tycker att det är något vettigt jag håller på med. Så ses vi alldeles snart igen. Tack för att ni kollade. Hej då! Var försiktig så du inte trampar i bajset. Det är supermycket på den här bryggan.